Då ska vi se, ja. Då har klockan slagit 13.15 och det innebär att det är dags för partiledarintervju här på Subcontractor Direct-scenen. Och det är ju så här att under de här dagarna så har samtliga partiledare så här ett år ungefär inför valet fått inbjudan att komma hit och prata om svensk industri. Alla har inte haft möjlighet. Några har tackat nej. Vi hade däremot regeringens representant, näringsminister Mikael Damberg, här i tisdags. Och idag så har vi äran att få upp på scenen Centerpartiets ledare Annie Lööf. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tackar. Tackar. Välkommen till Elmia Subcontractor. Tillbaka till Elmia Subcontractor ska jag säga. Första gången du var här som näringsminister, det var 2011. Då hade du precis blivit näringsminister. Och det var lite av en Eriksgata. Kom hit till mammas gata och du blev enormt hyllad. Vad skulle du säga att du är mest stolt över under de åren som näringsminister som du åstadkom då? Ja, alltså det var ju 6 år sedan som jag blev Sveriges näringsminister och hade förmånen att vara det under 3 år. Det var ju ganska tuffa tider. Det var ju ekonomisk kris. Det var många företag som tyvärr var tvungna att dra ner på verksamheten. Några la ner till och med. Så att det var inte Eriksgata överallt där jag åkte. Men det som jag tyckte var viktigt då, det var ju att bibehålla svensk konkurrenskraft. Jag drev på för sänkta kostnader, sänkta arbetsgivaravgifter till exempel, minskat regelkrångel. Det som vi införde var bland annat ett investeraravdrag. Alltså jag märkte bland riktigt små företag hur svårt det var med finansiering. Och att förutom det statliga kapitalet och banklån eller på den privata marknaden så öppnade vi upp för möjligheten till ett riskkapitalavdrag kan man säga, upp till en viss nivå. Det är en del. En annan del var att jag jobbade med en dörr in för uppgiftslämning. Alltså företag här lämnar ju in, jag tror det är 90 miljoner blanketter till 70 olika myndigheter varje år gemensamt. Och jag drev på för en dörr in, en digital port in. Den skulle öppnat upp bara några månader efter maktskiftet, men han som var här i tisdags tryckte inte på startknappen. Så den finns där att trycka på nästa år om vi kommer till makten. Okej, då vet vi. Är det någonting som du önskar att du hade hunnit genomföra som du inte lyckades med under din tid som näringsminister? Ja, men absolut. Det är ju ingen hemlighet att vi tyckte lite olika i regeringen på vad vi ville göra. Som näringsminister så drev jag ju på att jag ville se förändrad beskattning av personaloptioner. Jag ville se en mer sänkning av arbetsgivaravgifterna. Jag hade velat gå fram mer med yrkesutbildningar, att yrkeshögskolorna skulle finnas mer regionalt och mer samverkan med näringslivet. Och det var ju ingen hemlighet att jag också drev på i den riktningen, men vi nådde inte hela vägen fram. Och det är ju både tjusningen och frustrationen i att verka i en koalitionsregering. För hade vi inte verkat i en koalitionsregering, då hade vi inte fått igenom någonting. Så att det handlar alltid om att ha en balans, men jag drev kontinuerligt på i just skattefrågorna, att sänka skattetrycket. En av de stora frågorna som du drev då, Annie, eller jobbade med, det var ju det med betaltiderna som påverkar underleverantörerna, inte minst. Det nådde du inte i mål under din tid. Nu ser det ut som att Damberg har hittat en lösning där de har skrivit på en intentionsförklaring att de vill säkra att det blir 30 dagars betaltid. Gillar du det upplägget som är? Nej, men det var ju det handlade ju om, ska man gå lagstiftningsvägen eller ska man gå avtalsvägen? Och min linje som näringsminister var att vi måste göra det avtalsvägen, för att svensk näringsliv ser inte likadant ut. Det samma modell funkar inte för alla. Däremot så var jag oerhört frustrerad över att små företag eller mindre företag fick agera bankomat till större företag. Och att vi behövde se att alla leverantörer som finns är ju själva blodomloppet för att även de större företagen faktiskt ska kunna sätta samman sina produkter och kunna leverera ut till slutkund. Men det vi började då med i slutet av den mandatperioden var just samtal mellan de större företagen i att hitta en
en kod, en överenskommelse. Där nådde vi inte fram. Dels fanns det inte den viljan som det finns nu, ska jag säga. Och jag blev jätteglad när jag såg den här överenskommelsen mellan 13 större företag. Den här hederskoden kan man säga. Mellan större företag som faktiskt lovar sina leverantörer, sina kunder emellanåt, att faktiskt leverera inom en viss tid. Jag tycker det är viktigt och det är en bra markering. Men tror du att det kommer fungera i verkligheten? Eller finns det någon risk i det här upplägget? Jag tror att det här kommer fungera bättre än vad en lagstiftning hade gjort. Och jag säger så för att jag tror att ändå att en relation, ett avtalsförhållande, bygger på tillit och förtroende. Man vet ändå att större företag har oftast en fördel i en sådan relation. Men när man sluter någonting sådant publikt som man har gjort nu, så kommer det finnas granskning på detta. Jag vet att jag sa när jag var minister att jag kommer vara en nagel i ögat på de större företagen att faktiskt leverera på vad de säger. Och jag tycker det är bättre än inget. Ja. Men nu kommer du att följa den här frågan så noga så att du känner att det inte blir så här att det finns någon frivillighetsöppning i den, att man utan att den är verkligen tvingande. Man betalar på 30 dagar punkt. Nej, den är inte tvingande, utan den är ju frivillig mellan de som har bestämt sig här. Och jag tycker att dels så behöver vi från politiken, både nuvarande regering som sitter där, men också kommande regeringar, ligga på. Det gjorde ju vi under vår tid och hade kontinuerliga samtal med dessa större företag. Det är också viktigt att se att det man själv har skrivit under, det är ju också någonting som man bör leverera på för att just upprätthålla tillit, respekt och förtroende. Och det ålägger ju faktiskt då dessa som har skrivit under detta att göra på det sättet. Så den här granskningen, och man ska inte underskatta den mediala granskningen i detta, att hela tiden se, följs detta, förföljs det inte, så kommer det få negativa konsekvenser för dem, inte minst i ett badwill-syfte, och den kraften ska inte underskattas. Och man har ju förstått att just betaltiderna är så oerhört viktiga för de mindre företagen och dess överlevnad. Får man betalt i tid, då har man också möjlighet att kanske anställa, expandera och så vidare. Det pratas om någon form av rapporteringssystem. Man är inte riktigt i mål än på det här, hur det ska uppföljas och så vidare. Men om vi nu säger att det fallerar, är det lagstiftning då, tycker du? Eller hur ska man följa upp det på bästa sätt? Nej, men vi måste hitta en kultur där man faktiskt får en... Alltså, så här. Svensk näringsliv, svensk BNP, svensk ekonomi är beroende av export. Oftast pratar man om att det är de stora drakarna, så kan man säga med rätta då, som står för väldigt stor del av svensk export. Men de stora drakarna som är oerhört viktiga för tillväxt och jobbskapande hade inte varit så mycket om inte alla leverantörer och hela det blodomloppet som finns av små och medelstora företag hade kunnat stå på fötterna, utveckla produkter, sälja och investera i sina verksamheter. Och där är ju kostnadsläge, regelförenkling, hur plan- och bygglag är, alltså de delarna är oerhört viktiga. Men det handlar också om betalningstider. Jag tror inte på en lagstiftning som ska gälla lika för alla. Och det har att göra med att den modellen funkar kanske inte för när man säljer kläder. Men hur ska man följa upp det då? Är det någon form av bestraffning istället? Eller så att man verkligen är säker på att det här hålls? Jag återkommer till det nu. Däremot så tror jag på den här modellen som man har valt nu. Och som jag tog upp med dig innan, så handlar det ju om att när man har slutit en överenskommelse, hela svenska modellen är ju uppbyggd på avtal, att man tar i varandra i hand och att man har gjort upp. Och då handlar det om dels den här yttre påverkan som kan vara, alltså både den mediala granskningen, den politiska granskningen i detta. Så det är medias roll? Nej, och övriga. Jag vet att ni försöker pressa mig här, men jag är inte, ni ska göra det mot näringsminister Mikael Damberg. Så jag är inte involverad i hur de har kommit fram till detta. Men de har, om jag har förstått det rätt, slutit en överenskommelse mellan ett antal större företag. Och har man gjort det, då förväntar jag mig som politiker att man följer det. Gör man inte det, så vet jag inte vad Mikael Damberg har sagt ska vara för sanktion i detta, utan det får ni ställa till honom. Men du hoppas förstås att det inte är Mikael Damberg som är näringsminister efter nästa val? Ja, det kommer vara en alliansperson som är det. Okay. Absolut. Och då får vi se hur den här frågan
drivs vidare helt enkelt. Om vi tittar på regeringens, den sittande regeringens industripolitik. De har ju gjort en industrisatsning som släpptes för ungefär nu 1,5 år sedan har den varit igång. Och där är det 4 fokusområden som man satsar på. Det är digitalisering, hållbarhet, kompetensförsörjning och forskning. Testbädd Sverige. Skriver du under på det? Är det rätt fokusområden tycker du för svensk industri? Ja, men de är väl väldigt viktiga. Men det handlar inte om bara en berättelse och en paketering, utan det handlar ju också om innehåll. Ska man till exempel jobba med testbäddar, då måste man ha pengar till demonstrationsanläggningar, till innovation och till forskning. Ska man prata om kompetensförsörjning, ja, då måste man ju bygga ut yrkeshögskolan. Då måste man ju se till att arbetsförmedlingen fungerar som den ska med samverkan med övriga näringslivet. Ska man prata om export till exempel, då måste man ju se till att inte som den nuvarande regeringen gör höja skatterna med 30 miljarder som man ändå har gjort, utan sänka kostnaderna och skatterna så vi är konkurrenskraftiga gentemot övriga omvärlden. Det är klart att jag skriver under på väldigt många av de här målsättningarna. Så när jag var näringsminister presenterade vi också sådana här inriktningsdokument, innovationsstrategier, exportstrategier, vi skrev fram internationaliseringsstrategier. Men jag, om man ska vara lite kritisk till alla de här texterna och alla orden, så det som jag ändå tyckte hade störst effekt, det var de industrisamtal som jag ledde under 3 år. Där arbetsgivarna fanns på plats och där IF Metall och andra fackförbund, ingenjörerna, fanns på plats till exempel. Där vi hade återkommande samtal. Det landade ner i en industristrategi med mycket, mycket konkreta åtgärder på vad som behöver genomföras. Mycket av det som jag tog upp tidigare här. Och den lanserade vi tillsammans i Almedalen 2014. Den sommaren. Och det var ju en frukt av tätt och förtroendefullt samtal, workshops, öppna seminarier, men också en tät kontakt mellan både fack och företagsrepresentanter. Då kommer man ju framåt och man får resultat. Så ord, absolut, men det handlar också om verkstad. Mm. En problematik i det här lite grann, för att det finns ju delar i Alliansens satsning som tas väl emot, och det finns delar i regeringens satsning som tas väl emot. Men problematiken är ju de här mandatperioderna. Att hitta lösningar över blockgränserna och över tid. Långsiktiga lösningar. Mm. Är det en möjlighet? Inom vissa områden är det såklart det. Ta till exempel energipolitiken som man behöver ha långsiktighet in. Så har vi en blocköverskridande energiöverenskommelse sedan något år tillbaka mellan 3 allianspartier och regeringen för att långsiktiga spelregler för energiförsörjningen. Ta till exempel... Men just satsningar inom industrin, som det är det vi fokuserar på just nu. Jo, men det handlar ju just om energi och elförsörjningen är en väldigt viktig del för svensk industri. Och det var just svensk industri som efterfrågade en bred och långsiktig överenskommelse på det här området. Där kan man göra upp. Jag tror också att man kan göra upp inom infrastrukturen. För då kräver också långsiktighet och större investeringar. Sen ska man komma ihåg att demokrati, det är ju något väldigt fint. Vi har val var 4 år. Väljare får rösta. Man har ett antal olika partier att välja mellan. Vi har ju val och vi har partier för att det skiljer mellan våra olika partier. Mitt parti är ju ett företagarparti. Vi gillar hållbarhet, småföretagande, jobb och hela landet. Ett annat parti har en annan tyngdpunkt och en annan ideologisk hemvist. Och jag hade ju gärna sett att man skulle kunna komma överens brett om skatterna till exempel. Jag har själv föreslagit det för några veckor sedan att nästa mandatperiod så bör man blocköverskridande titta på reformer för arbetsmarknaden, bostadsmarknaden och skatterna. Men jag vet att det kommer bli jättesvårt. För att ett parti vill göra om arbetsrätten, något annat vägrar. En sida i svensk politik vill sänka skatterna, den andra sidan vill höja. Men där pratar och det är vi det väldigt som är mycket, essensen i ja, politiken. Och där pratar vi mycket ideologi förstås, och det är problematik. Men det finns ju frågor som är blocköverskridande, alltså frågor som ständigt är en utmaning för svensk industri, om vi ska hålla oss för det. Och det är till exempel kompetensförsörjning. Och det hör man här nästan varje år på mässan, så pratar man ju givetvis om kompetensförsörjning. Och ett sådant här konkret fråga man alltid diskuterar, det är ju den här, hur ska vi få till lärlingssystemet? Jag tror vi diskuterade när du var här förra gången, Annie. Vad är det som gör att det låter ju ganska enkelt att få igång ett system? Du kan ju kopiera egentligen modellen från Tyskland, där man vet att det fungerar och har funnits i många år. Vad är det som gör att vi inte kan landa ner det och få igång det i Sverige?
Socialdemokraterna är emot. Alltså alliansregeringen återinförde lärlingssystemet i gymnasieskolan under vår första mandatperiod mot Socialdemokraternas vilja. De var i opposition då. Så på gymnasiet så har vi ju återinfört det, och det behöver förbättras. Man behöver öka samverkan, man behöver fylla det med mer yrkesinriktat innehåll. Men det som finns i Tyskland handlar ju också om ett lärlingssystem för de som har lämnat gymnasiet och som är vuxna. Jag har varit i Tyskland mycket och tittat på just detta. Och jag har drivit den här frågan i 10 års tid, tror jag, att få på plats ett riktigt rejält lärlingssystem. Nu har vi ju bytt olika namn på det. Det har hetat inträdesjobb och det har hetat etableringsjobb och det har hetat massa olika saker. Men kontentan är att man lär sig på jobbet. Man börjar med en lite lägre lön. Man har ett utbildningsinnehåll på arbetsplatsen. Man lär sig jobbet på jobbet tills man är fullfjädrad. Nu sitter ju faktiskt parterna och tittar på en modell som inte är som det tyska systemet, men det är ändå en bit på vägen. Jag hoppas att de når fram. Ja, men ger du dig så lätt bara för att Socialdemokraterna är emot? Nej, men det handlar ju om att ska man nå blocköverskridande överenskommelser så måste ju i alla fall det parti som styr Sverige tycka att det är bra. Annars blir det ju inget. Det som är viktigt att komma ihåg, det är att det finns rätt många goda krafter som har drivit de här frågorna under många år, som har sett detta. Men för att man ska genomföra det så krävs det också majoriteter. Egentligen, om man ska vara krass, svensk kompetensförsörjning, det handlar ju både om grundskola, gymnasieskola, yrkeshögskola, men också universitet och högskoleutbildningar. Det finns inte en så stor politisk konflikt här egentligen. Det är på vissa delar. Lärlingsjobb är en sådan. Men i övrigt så finns det en relativt stor samsyn på att satsa på utbildning, satsa på matchning. Och det är också därför ni inte hör oss politiker debattera det så mycket. För att man debatterar ju oftast det man är oense om. Och du var inne på det här med etableringsanställningar och just att parterna sitter nu och tittar på att försöka komma fram till en överenskommelse. Och där handlar det väldigt mycket också om att få nyanlända svenskar i arbete. Är just etableringsanställningar och det upplägget, är det lösningen, tycker du? Nej, inte hela lösningen, men det kan vara en del av lösningen. Nu har vi inte sett detaljerna i detta, för de sitter fortfarande och förhandlar, men vi måste ju göra någonting för att se till att alla de som idag befinner sig långt från arbetsmarknaden kommer in. Alltså integrationen och den växande bidragsberoende underklass, skulle jag vilja säga, som växer fram i Sverige, är väldigt oroväckande. Om man tittar bara på 2 siffror eller 3 siffror, så förstår man vidden av den utmaning vi har. Bland alltså inrikesfödda svenskar så är arbetslösheten 4%. Bland utomnordiska födda svenskar så är den på 22%, och bland utom-europeiska svenskar ligger den på 32%. Och det förstår man, med detta kan man också säga att skillnaden mellan inrikes- och utrikesfödda i sysselsättning, det är den största i hela västvärlden. Då måste vi göra någonting. Det som man nu diskuterar på partsnivå är ju någonting som jag har krävt under många år. När jag har varit ute och sagt det så har man kallat det för fattiglön och slavlön och apartheidpolitik och allt möjligt från både LO och Socialdemokraternas sida. Men jag tycker det är bra att man har satt sig runt bordet och att man försöker titta på detta. Det som är min farhåga, när jag ännu inte har sett detaljerna utan bara hört skvallret så att säga, det är att det bara omfattar de som har kollektivavtal. Det vill säga 160 000 av Sveriges små och medelstora företag har inte kollektivavtal. De skapar oftast många av jobben. Jag tycker det är viktigt att även de ska få chansen att vara med i detta. En annan sak man diskuterar är att hela bemanningsbranschen ska fråntas möjligheten att hålla detta. Det är också synd, för att det är oftast en inträdes, en inkörsport för många som inte har någon utbildning eller erfarenhet. Så vi måste invänta och se resultatet. Ja, men du, är det dags att acceptera låglönejobb även i Sverige? Det handlar ju framförallt om att se till att skapa jobb till de som idag lever på bidrag. Genom att acceptera låglönejobb? Ja, genom att acceptera jobb till fler, skulle jag vilja säga. Och det handlar ju om, man kan kalla dem för enkla jobb, man kan kalla det för jobb som inte kräver kvalificerad utbildning. Man kan kalla det för låglönejobb om man vill det också, eller lärlingsjobb. Tittar man på andelen enkla jobb, som jag brukar kalla dem för, så är det bland de lägsta i hela EU. Danmark är betydligt bättre, Tyskland är betydligt bättre, och då ser också integrationen annorlunda ut i de länderna. För historiskt
har vi ju haft svårt att acceptera låglönejobb. Och det har vi missat något, eller? Men vi ska ju vara ett land med både kompetens och spets. Men vi måste också se till att vi inte skapar ett utanförskap som permanentas. Och i den här regionen, jag är uppvuxen här, när det kom många från forna Jugoslavien på 90-talet så fick man jobb här. Och man får det på en del håll i Sverige redan nu när många nyanlända kommer. Men man får det inte överallt. Och vi måste se till att de människor som inte har lyckan att komma till Jönköpings län eller till vissa delar av Västra Götalands län också får möjligheten att komma i arbete. Och då tror jag en form av lärlingsanställning som funkar i många andra länder är en väldigt viktig biljett in i arbetslivet. För det är betydligt bättre att leva på sig 14-15 000 i månaden än 6-7 000 i etableringsbidrag. Och det som du säger, det behövs alla nivåer av arbetskraft inom industrin och mycket spets. Och vi kommer att prata mer om det om en liten stund och vi ska prata innovation också. Men jag tänker på det här Industrisverige. Industrisverige sitter ju inte centraliserat till storstäderna enbart utan det är ju verkligen ute på landsbygden. Och idag pratar man mycket urbanisering, det är i storstäderna det satsas och så vidare. Du är ju själv från landsbygden. Hur skulle du säga, hur ska man säkerställa för att förutsättningarna ska bli de bästa ute i landet där företagen faktiskt finns? Dels måste man ha politiker som förstår att Sverige är större än storstan. Sen måste man ha politiker som förstår att industrin är ryggraden i svensk näringsliv. Man måste ha också en politiker som driver på för infrastruktur i hela landet. Det handlar både om vägar och järnvägar. Det handlar om regionala flygplatser för att kunna ha arbetspendling och gods. Ja, kanske inte flyg på gods, men ni förstår vad jag menar. Det handlar också om att ibland blicka lite utanför boxen. I våras anordnade jag ett stort nationellt seminarium som jag kunde ha haft i riksdagshuset. Men jag valde att lägga det i Värnamo. För att visa upp att här är en väldigt viktig region för många tillverkningsföretag. Det handlar om 3.12-systemet. Det handlar om hur mitt parti vill förändra 3.12-regelverket. Och då tyckte jag det var bra. Varför inte lägga det i en region där vi kan ha många lokala företagare på plats som kan ge sin bild? Och jag tror att vi måste jobba mer så underifrån. Lyfta goda exempel. För att tittar man just på de tillverkande företagen så ligger de ju ganska långt bort från de tre större storstadsregionerna. De ligger i Värmland, Dalarna, de ligger i Västra Götaland, de ligger i Mälardalen, de ligger i Småland till exempel. Och det måste vi lyfta upp. Och problematiken är ju också att göra, det kanske inte räcker bara med att lyfta ett seminarium och flytta från Stockholm till Värnamo, utan problematiken är att göra de här destinationerna attraktiva för folk att flytta dit. För vi är fortfarande, industrin är fortfarande beroende av mänsklig arbetskraft och kompetens. Och där är ju nyckeln lite grann. Hur ska man göra det? Ja, först och främst handlar det om förutsättningar att bedriva företag på de här platserna. Då handlar det om kostnadstrycket återigen, regelförenkling. Det handlar om att vara en bra och attraktiv miljö att bo i. Då handlar det om att möjligheten att kunna bygga och bo, kunna flytta dit med sin familj. Då handlar det om en närhet till service, både statlig sådan men också kommunal service som skola. Men det handlar också om infrastruktur. Ja. Jag har ju varit en varm vän av exempelvis järnvägsinvesteringar, både upprustning av befintligt och nyinvestering i höghastighetståg under väldigt lång tid. Vi behöver göra större, modiga, framtidsinriktade investeringar för att kunna få större arbetsmarknadsregioner. För att kunna se till att hela landet kan vara del i framtidsbygget. Då behöver vi mer infrastruktur. Då hittade jag igår i, det har du säkert läst också Annie, Snabba tåg för nobben av näringslivet i Dagens Industri var det. Alltså, ni är ju inte överens i alliansen och om man lyssnar på näringslivet så verkar man ju prisa vägnätet högre än järnvägen. Hur tacklar du en sån fråga? Genom att presentera en finansieringslösning som gör att man inte tränger ut andra investeringar. Förra veckan så skrev jag på Dagens Nyheters debattsida om hur man ska finansiera höghastighetståg för att de ska byggas mer effektivt och mer snabbt och för att inte tränga ut andra nödvändiga infrastrukturinvesteringar. För vi ska ju komma ihåg att var jag än åker, jag är ute och reser flera dagar i veckan. När jag är i Luleå så är det deras
behov som är i centrum när jag är i Östersund eller när jag är i Karlstad, så det är deras perspektiv. Och när jag är i Jönköping så är det ett fjärde perspektiv. Och alla perspektiv är ju rätt och rimliga utifrån de lokala förutsättningarna. Och ska man bygga höghastighetståg, vilket jag tycker är framtiden, vi byggde stambanor senast på 1800-talet, då behöver vi se till att använda en finansieringsmodell. Jag har föreslagit en lånefinansiering genom ett separat statligt bolag som kan stadga detta, ungefär som man byggde Öresundsbron, som på det sättet kan göra det här på ett helt annat sätt, och då skjuter man inte ut andra nödvändiga, viktiga infrastrukturinvesteringar. För just för godstrafiken är ju ett bra vägnät helt nödvändigt, och bor man ute på landet, håller på att säga, men utanför storstäderna, så är det ju ofta avgörande om du kan få ett företag att fungera. Så är det. Vad kan du ge, höll jag på att säga, för vallöften där? För att järnvägen kommer ju äta en jättepeng givetvis om vi satsar på höghastighetståget. Ja, men inte om man lägger det utanför. Över? Men om man tänker så här då? Ja, men det måste ju ändå finansieras på något vis, även om du lägger det utanför. Ja, genom till exempel, det är ju nästa steg man kommer till det, men det kan vara genom obligationer. Där man till exempel har AP-fonder eller andra som idag söker större infrastrukturinvesteringar i att kunna investera i. Och då gör man det med staten som garant till exempel. Och på det sättet så skulle man kunna få snabba tåg på en betydligt kortare tid än Trafikverkets förslag. För med det förslag som ligger på bordet så skulle ju sista länken vara färdig 2090, och då är ju liksom första länken gammalmodig. Och så funkar ju inte. Utan man måste hitta ett annat grepp att kunna finansiera detta. Men sen är det ju såklart så här att är man centerpartist så fattar man ju att järnvägen stannar ju inte vid varenda skogsbryn eller i varenda by, utan vi behöver ju ett finmaskigt vägnät. Vi behöver se till att ha regionala och lokala järnvägar som funkar och som binder samman detta. Är du beredd att slåss för det och verkligen se till att det avsätts pengar? Alltså jag har ju suttit och förhandlat det här. Vi har ju varit fyra personer som har förhandlat det här i alliansregeringen, och jag drev alltid på för infrastrukturinvesteringar i hela landet. Och tittar man konkret på min Centerpartiets budget som vi har lagt nu i höst, så lägger vi till exempel 4 miljarder mer på upprustning av lokala och regionala järnvägar i hela landet än vad regeringen gör. Och vi gör det för att Trafikverket pekade ut 69 banor för något år sedan, som om man inte investerar i dem så kommer de att kraftigt få dra ner hastigheten eller lägga ner. Och vi lägger då öronmärkta pengar till just de här banorna, för de är så otroligt viktiga för gods och för pendling. För det är där oftast tillverkningsindustrin finns, ut längs den här regionala järnvägen, så att den sedan kan komma ut på stambanorna både i norr och söder. Ja, den här frågan kommer vi höra mer om, det är jag övertygad om. Vi ska prata lite snabbt också om innovation, som ju går som en röd tråd inom den här mässan och generellt inom svensk industri. Innovate or die pratas det om. Hur skulle du säga? Vi pratar spets, vi pratar en mängd olika förutsättningar för hur Sverige ska vara konkurrenskraftig, och när vi pratar om just innovationsförmågan. Hur skulle du säga att svensk industri ska bli bättre på innovation? Ja, för det första så tycker jag det var ett uppvaknande när jag för kanske 7, 8, 9 år sedan var i Anderstorp på affärsracet där, och så var jag där och pratade om innovation. Och så var det en företagare från Gnosjöregionen som räckte upp handen på slutet, så sa han så här: vad menar du egentligen innovation? Det är väl det jag har sysslat med hela tiden. Förändring, utveckling, att liksom spetsa sina produkter för att alltid vara gångbara. Det är ju det som alla företagare kämpar med. Hur man ska kunna vara konkurrenskraftig, hur man ska kunna innovera, förändra, utveckla sin produkt eller sin tjänst för att också ta detta. Och det här är ju någonting som Sverige har varit otroligt duktiga inom. Jag minns för några år sedan, då låg vi ju etta både i EU och nästan i världen. Idag har vi tappat några positioner globalt sett. Och det är kanske inte för att Sverige har blivit sämre, utan det är för att andra har rustat och blivit bättre. Och där gäller det ju att fortsätta i den anda som har varit framgång för Sverige. Den ena framgången,
Den har varit det här täta samarbetet mellan små och stora företag. Alltså den här klustret som byggs upp, det är en jätteviktig del. Samverkan brukar man säga på politiska. Men inte bara samverkan mellan olika aktörer i näringslivet utan också med akademin. Och där behöver vi titta på hur andra länder har jobbat. USA till exempel eller Israel som har varit väldigt duktiga på detta. En annan är testbäddar. Alltså för att man ska kunna komma ut och kommersialisera sina produkter så måste man kunna testa dem. Där kan staten gå in betydligt mer. Man har påbörjat det från den nuvarande regeringen, ska jag säga. För allt är inte dåligt, utan det finns mycket som är bra också. Att bygga ut testbäddsverksamheten för att möjliggöra för att prova. Sen ska jag säga, innovationsklimat handlar också om kostnadsläge återigen. Alltså för att vara konkurrenskraftig så handlar det om att man ska kunna utveckla sina produkter i Sverige och inte flytta sin produktion till ett annat land och göra detta. Och då handlar det om kompetensförsörjning och det handlar om klassiska skattefrågor återigen. Men jag ska säga det, jag var på Tekniska museet i tisdags i Stockholm på kvällen där för att fira just svensk innovation. Och där finns ju 100 kända, välkända svenska innovationer. Och när jag åkte runt i världen och med handelsdelegationer för några år sedan och tog med mig den här boken som beskriver de här mycket välkända svenska innovationerna, så blir det en aha-upplevelse, både för de svenska som är med men också väldigt många ute i världen. Kommer det från Sverige? Görs detta här? Och vi behöver bli duktigare och mer stolta för vad vi gör och tillverkar i Sverige. Det är en del i att också lyfta varumärket Sverige. Och lyfter man varumärket Sverige så lyfter man ju svenskt näringsliv. Hur ser du avslutningsvis, för tiden rusar iväg, ja, Sverige som industriland då? Om vi säger om 10 år till exempel, var befinner vi oss då? Det kommer såklart se annorlunda ut. För tittar man 10 år tillbaka i tiden så är det inte likt det vi ser idag. Utan svensk industri kommer givetvis att finnas och vara stark och en viktig del av både svensk samhälle och svensk ekonomi. Men det kommer att ha ett annat innehåll. Jag tror att man kommer att ha än mer digitalisering. AI, alltså artificiell intelligens, kommer att vara än mer inne i produkterna och tjänsterna. Tillverkningsindustrin, blir den större eller mindre om 10 år? Jämfört med idag? Det beror på hur man mäter den, tror jag. Jag tror inte den kommer vara nödvändigtvis mindre eftersom. Men den kommer göra andra saker. Den kommer göra ett annat innehåll, tror jag, om 10-20 år. Precis som om man blickar bakåt 20 år så såg svensk industri annorlunda ut då. Det som, om man ska vara ärlig, när man säger oftast att svensk industri inte växer, utan tjänstesektorn växer. Det är ju mångt och mycket för att man har knoppat av mycket av det som tidigare räknades som svensk industri. Alltså innan så var, alltså jag var på Astra i Södertälje i tablettfabriken där för ett tag sedan. När de knoppade av sin städpersonal och bildade ett eget bolag så blev det största städbolaget i Sverige. Och det säger ju någonting, och då blev ju det helt plötsligt till tjänstesektorn. Och det är det jag menar, att det är jättesvårt att slå fast hur man ska definiera och se på svensk industri i framtiden, för det beror helt och hållet på vilket innehåll det man räknar med. Jag tror att vi har jättegoda chanser. Men du vill att Sverige ska vara ett produktionsland också framåt? Ja, men vi kommer ju vara det. Om man satsar på det som nu många andra länder gör, nämligen digitalisering, AI, alltså automatisering, för det kommer vara det som andra länder också investerar i, och då kan vi fortsätta ligga i framkant. Mm. Bra. Nu är det ett val snart. Nästa gång du kommer hit, Annie Lööf, i vilken form kommer du då? I vilken roll? Ja, då kommer jag som minister. Välkommen tillbaka. Ja, tack. Statsminister eller vad? Nej, jag tror det blir minister. Ja, det är bra. Jättestort tack. Stort tack för att du tog dig tid och stanna till här. Och jag tror att du ska gå runt på mässan lite grann. Absolut, några timmar. Ja. Njut. Tack för att ni kom hit och lyssnar. Och kom tillbaka imorgon igen, eller hur, Bengt? Ja, absolut. Jättestort tack, som sagt. Imorgon ska vi grilla Elisabeth Svantesson som är Moderaternas näringspolitiska taleskvinna. Ekonomisk-politiska taleskvinna. Och det är klockan 12.30. Det var ju tur att ni var med här så det blir rätt titel där. Ja. Bra, tack så jättemycket. Ja, och stanna gärna kvar för att programmet fortsätter ju självklart här på scenen idag också. Tack så mycket. Tack.